så härligt här med Kapo Tastro. Kan man spela liksom samma grepp hela tiden? Flytta det här med grejen. Man kan göra samma låt om och om igen. Bara så här, nu tar vi upp femman. Så tror man att det är en annan. Så måste man ändra sångmelodin bara för att man ska kunna... Alla. Det är för mig en musik, jag förstår. Jag var en liten fråga. Thank you.